Morgon, vloggen, videon och alla där ute. Och välkomna till en video som jag har längtat så länge efter att spela in. Eller jag har i alla fall väntat på den här dagen i 3 år. Och det är sjukt att säga det, men det är faktiskt så att jag har väntat på den här dagen i 3 år. För att den 12 juni 2019 tog jag studenten. Och den 14 juni 2019 så hade jag min studentmottagning. Och på min studentmottagning så fick jag en studentpresent av mina föräldrar. Att jag skulle få välja vart jag ville åka i hela Europa en weekend med bara min mamma. Jag blev ju jätteglad och har längtat efter att åka på den här resan hur länge som helst. Men strax efter studenten där så åkte jag till Grekland och sen hann jag nästan bara hem och vända innan jag åkte till New York. Och ingen har ju glömt vad som hände i början av 2020. Corona kom ju och vi har ju inte kunnat åka efter det. Så nu 3 år senare så ska jag äntligen åka idag på min studentresa. Eller studentpresentresa. Och vi ska till inget mindre än Roma. Vi ska åka till Rom, jag och mamma idag. Klockan är 8:20 just nu och jag är på väg in till stan för att jag ska hinna klippa mig innan. Jag ska gå till frisören och även färga mitt hår för att det är inte det finaste vi har att leka med just nu. Så att jag ska till frisören först och sen när jag är klar där så åker vi typ direkt. Gustav ska köra upp mig och mamma till Arlanda och flyget går ikväll vid 5 kanske ungefär, någonting sånt där. Så vi landar ganska sent ikväll redan, eller vid 8, men det är ju sent. Så vi missar hela dagen där idag. Det skulle först, flyget skulle först ha gått mitt på dagen, typ vid klockan 12. Men för några veckor sedan så fick mamma ett mail från SAS, för vi flyger med SAS, att ja, de hade behövt ställa om eller boka om några flygtider typ. Så då var vårat flyg ett utav dem. Men jag är i alla fall jättetaggad och ni ska få följa med på allting på hela den här resan. Men först nu så blir det frisören och sen mot Arlanda och Italien och Rom. Snart 4:30 och planet går vid 5:00 och vi får båda om typ en timme. Väldigt spektakulärt hotell du det här. Nu är klockan 9:20 och vi har precis kommit till hotellet. Och vi ska bara svira om nu som jag sa i taxin och springa ut och äta för vi är jättehungriga. Men vi har verkligen fått ett jättefint rum så jag ska bara visa runt lite här. Som man gjorde när man var 12 typ. Men så här ser det ut. Jättefint. Och så här är ett vardagsrum, eller sovrum kanske heter. Stor säng. Och så har vi en liten gullig balkong här också. Som precis ut på gatan ser man. Men nu ska vi ut och äta direkt för att vi är jättehungriga. Musik.
jättemätt är jag nu och klockan är typ 11. Och nu står vi framför spanska trappan, jag och mamma. För vi bor ju verkligen precis här runt hörnet. Så att vi tänkte att vi går förbi här och nu ska vi även gå ner till Fontana di Trevi, tänkte vi. För att det ligger också precis här nere, 10 minuters gång bara. Bara för att hinna se lite när vi ändå är här. Men vi tänker att vi inte går i trapporna idag, det blir väl lite jobbigt. Jag har också tagit på mig klackar liksom, så att det blir en annan dag och vi vill kanske också se det på dagtid, så att det blir nog bra. Turistande idag i alla fall. Klockan är typ 11:30 och, eller typ 11:45 kanske. Och vi är på väg tillbaka till hotellet nu för att vi ska gå och lägga oss, för att nu ska vi få ut så mycket som vi kan utav våra 2 dagar här i Rom nu. Så vi ska gå till hotellet och så ska vi bara chilla lite och sen gå och lägga oss. Men den här videon är inte slut, för jag tänker att jag fortsätter den här videon imorgon. Så slår vi ihop både måndag och tisdag till en video helt enkelt. Så lägg inte på än, så ses vi imorgon. Godnatt. God morgon. Klockan är typ strax innan 10. Vi har fixat oss, ätit frukost som ni såg. Och nu ska vi ut och göra Rom. Klockan är typ 12:55 nu och jag och mamma har slått oss ner på någon liten restaurang här på något torg för att vi är jättehungriga, så vi har precis beställt in en carbonara och en ragu. Det ska bli jättegott. Vi har turistat ganska mycket nu hittills, sett massa stolpar och stenar och hus och Colosseum och Fontana di Trevi och allt sånt där. Och vi har även sett Italiens president. För när vi var ute och gick så gick vi förbi något hus och vi bara, oh, vad är det här? Det stod massa poliser och massa vakter och sånt där. Och då visade det sig att det var presidenthuset. Eller där presidenten bor liksom. Ja, efter ett tag så kom han ju ut där och det var värsta eskorteten. Ja. Så han åkte ifrån där. Men ni såg ett litet klipp, det var i alla fall presidenten. Det var lite coolt. Men nu ska vi i alla fall äta och sen ska vi fortsätta vårt lilla turistande. Vi ska ta oss upp till någon mer sevärdighet här uppe och sen blir det nog att sätta sig på ett litet torg och ta ett glas rosé i solen. För det ser jag fram emot. Men först lite mat för att vi är jättehungriga.
är klockan typ 7 och vi är tillbaka på hotellrummet. Jag har svirat om som ni ser. Har bränt mig otroligt mycket idag för att vi var dumma och inte tog med oss solkräm. Men vi köpte faktiskt solkräm så att jag hoppas att det hjälpte lite i alla fall. Men jag har ju som sagt bränt mig, det ser ni ju. Och nu så ska vi ut och hitta någonting att äta blir det nog. För jag är ganska hungrig, jag vet inte, är du hungrig mamma? Ja. Ja, mamma är också hungrig. Så att det blir någonting att äta. Men jag glömde faktiskt där, efter när vi var vid spanska trappan så glömde jag filma att vi gick upp på en takterrass och satte oss. Jag vet inte vad som hände, men jag slänger in en bild här så får ni se, det var väldigt, väldigt trevligt. Och det var väldigt mysigt, men efter ett tag började det blåsa lite så då blev det lite kyligt så då gick vi hemåt. Och nu har vi svirat om, som jag sa, det är dags för en pasta eller pizza, jag har inte riktigt bestämt mig än. Men ett glas vin blir det i alla fall, det är det som är säkert. Och förhoppningsvis så hinner vi kanske springa in i lite butiker också, eller så blir det imorgon. Vi får se, kvällen återstår sig i alla fall. Men mat blir det i alla fall. Nu 10:55 och vi är tillbaka på hotellrummet och som ni såg så gick vi runt lite till olika ställen och tog ett glas och nu är vi tillbaka och jag ska hoppa in i duschen direkt för att det här huvudet måste tvättas. Jag ska också göra ett blogginlägg, jag ska redigera den här videon och så ska jag kolla lite sociala medier och sånt där som jag inte riktigt hunnit med under dagen. Men jag tänkte i alla fall bara avsluta den här videon nu. För att jag tror att den kommer vara alldeles för lång. Och så börjar jag en ny imorgon. För att jag vill fortfarande att ni ska följa med. Och jag ville ha det här på film. Så att en ny video startas imorgon. Men den här videon är slut nu. Hoppas ni har gillat den. Ni får gärna trycka på gilla-knappen. Och så får ni även prenumerera om ni skulle vilja det. Så hörs vi i nästa video. Puss och kram. Hej då!